drottning. Butch, dumma knäppa möss står inte på menyn. Det är fast, maskas. Måste springa. Vem gjorde det här mot dig? Min rabatt! In i hundkojan. Bort från rabatten. Det blir ingen promenad idag. Du har tur idag, Tom. Jag har köpt din favoritmat. Jag hade kunnat svära på att jag köpte 3 burkar. Vad är... Jag tror du hade lagt dem... Oh. Butch, va? Jag vet vad du menar. Den snubben har gått för långt. Låt oss lära honom en läxa. Kom igen, katt. Vi har inte hela dagen på oss. Och allt på en dags rackartid.